Ja, mitt lite längre genomgång då. Det handlar helt enkelt om, jag skrev någonting om att iPad för en gymnasielärare då. Så jag tänkte berätta lite grann om hur ett fantastiskt verktyg iPaden är och kan vara. Jag införskaffade den här för lite drygt ett år sedan och kastade då min gamla lärarkalender. Och jag anser ju att det här är ett verktyg som borde finnas i de flesta av oss lärares hand. Att man tar över, för att den hade för mig fick den en fantastisk genomslag i form av att jag ska säga min stresströskel gick ner enormt. Allt det här som man var tvungen att göra på slutet av dagen och gå in och fixa närvaro och kolla mejl och alla de här grejerna, det kunde man göra löpande lite grann under dagen med hjälp av att man hade den här iPaden med sig. Och jag tänkte att jag skulle visa i alla fall de viktigaste delarna, de som jag använder varje dag helt enkelt. Och kalendern är ju första då man använder varje dag. Och då är det ju så att man lägger in sitt schema vecka för vecka då. Så att man kan ju se den från månad och så vidare. Hela tiden så har man ju då schemat klart för sig och även andra möten. Den tittar man ju på hur många gånger som helst under veckan. Anteckningar är alltid bra. Man lägger upp olika anteckningar och så har man då någon sådär. Så kan man strukturera den där på olika sätt. Påminnelser att göra. Att göra listor är alltid någonting sånt där. Man ska fixa. Kan hjälpa till i vardagen. Har vi då längst ner på den här listan så har man ju då mail. Och då fick jag ju möjlighet då att naturligtvis komma in på. Så det här är ju då mailadressen. Då har man ju då olika mailkonton här då. Och speciellt då så har jag ju mitt skolmail här då. Där man får in allting. Och det här är också bra på det sättet att under dagen så kommer in mail då. Och har man då med en liten ljudsignal eller någonting sånt där, så kan du även under lektionerna, så vet du att du får mail, så kan du svara direkt på till någon kollega eller vem det nu är som är på andra sidan. Kännas tid och allting på den delen också. Och så slipper man hela den här mailhögen på eftermiddagen kanske. Dexter i vårt närvarosystem då. Och jag menar, så där kan man ju också då, när det finns tid, under lektionerna då, om det finns i något läge där, så kan man ju alltid ta närvaron löpande där. Så tar inte det heller någon tid. En räknare behöver jag då som undervisare i fysik och matte. Så att då hittar jag någonting där som jag använder. Och sen har jag ju då den här delen då som jag var lite grann inne på förra gången då, SkyDrive. Då kan man ju gå tillbaka här lite grann. SkyDrive är ju då Windows motsvarighet till molnet. Så att SkyDrive använder jag ju då både på iPaden och på mina två enheter. Som lärare har man ju alltid en arbetsplats hemma också, kanske känner igen. Så jag har den även på laptopen hemma och även min kontorsdator då, en laptop där också. Väldigt smidigt att komma åt saker. Man kan också ladda ner hela tiden lite appar som man kan använda direkt i skolans miljö. Det här är då ett IB-material i fysik. Så man kan ju då bara gå igenom här med. Så går man igenom med eleverna. Och det är ju sådana här saker, appar som man kan hämta då. Så kan det underlätta också vardagen i vissa lägen. Eh,
Ja, det finns ju alltid många såna här saker, men det är väl de viktigaste, och det här är alltså, det här är någonting man har varje dag i stort sett. Jag tror inte jag har varit utan den här paddan mer än kanske någon enstaka dag. För det är väl så vår vardag ser ut. Mm. Kan man säga mer? Ja. Du har en minut kvar ungefär. Vad sa du? Du har en minut kvar ungefär. Ja, en minut kvar. Ja. En favorit till. Favoriter. Man kan ju då... Vad var det teacher kit som stod första sidan? Vad var det för det? Ja, teacher kit. Det var någonting jag använde... det ser ut så här. Jag använde inte det längre. Men det handlade om att jag då för... Man hade... Det går säkert. Ja, då hade jag ju klasserna så där då. Och så... provade då när mitt minne var dåligt det första året här. Det här är förra året då. Så kunde man ju fixa klasserna så där. Så gick jag runt med paddan och så fotograferade jag dem då. Om jag fick lov. Så att, och man skulle kunna hantera det. Men ja, jag utvecklar inte mycket mer än så faktiskt. Så att, men det är ju också intressant. Nu ser man, har ju klasserna där. Tror vi tar frågor om det eller någon som undrar om något. Ta en applåd då, 10 sekunder kvar. Ja. Jörgen, har alla lärare på gymnasiet fått en padda eller? Nej, det här är faktiskt till och med privat. Ja. Det är så. Men jag tycker att, alltså det som jag sa i början, jag tycker faktiskt att det här är ett sånt fantastiskt verktyg. Så att jag tror att det skulle underlätta för oss lärare rätt mycket faktiskt. Mm. I den stressade tillvaro vi är. Och det handlar ju inte bara om gymnasielärare, utan det är ju på grundskollärare och det kommer också. Alltså, det tror jag nog.